jag sagt i den sista minuten är väldigt, väldigt... Sista minuten är väldigt viktig. Det är då allting ska falla på plats. Man kan ha smugit sig framåt lite grann med missanplatsen i ugnen och i värmeskåp och i salamander och annat. Men nu har han... Nu har han 5 sekunder kvar. Servicepersonalen står redo. När han ger klart räcken så får de ta det. Nu kan de ta det när han är klar. Han är inne och trampar på sin 59 sekunders period. Men där är han färdig. Första brickan går ut. En stor applåd, Johan Markéus, första rätten. Vi kommer alltså då för att smaka av den här misobakade hälleflundran med otroligt mycket smaker runt olika smakinslag. Och Johan är, som jag sagt tidigare, han är känd för att kreera sådana här runt omkring, vad ska man kalla det, tillbehör och brickor och annat. Och han har slöjdat egna knivar och annat. Väldigt fint har det varit. Så Marie, varsågod, du kan ju... Jag häller den här buljongen på, för det gör att man ska... Häll på. Vi har alltså då hälleflundran. Ni ser då crispy twin från hälleflundran, krabbrulle, kapris inlagd korianderrot, krabbgröt, den är ju jätte... Det måste ju vara den där, eller? Pepparrotsvätska med redisan, spritärtor och sen har vi då silverlök, skum och råmarinerad fänkål. Det är härliga rätter. Och det är alltså, det är ändå en matlagningstävling och då ska man tänka på att han har haft 4 timmar på sig att prestera en sån här otrolig maträtt. Normalt sett på restaurang så gör man ju kanske missa en plats vissa saker då dagen innan och ligger lite bättre för oss. Men det är allting gör de från scratch idag. Så det är bara de här 5 timmarna de har på sig för 2 rätter. 28 tallrikar ska fram. Den här spräckta buljongen, om vi ska kalla den så, alltså när man har spräckt det med fett mot slutet. Johan är alltid väldigt djärv med buljongsmaksättningen. Han har ju kört härliga tekanner och annat genom åren. Men det som var häftigt tyckte jag, det var att han har, som sagt, fläskbuljong hade han, men sen har också dragit i, vad heter det, pata negra på slutet. Du känner det, du känner den smaken. Väldigt mild och härlig. Ja, men nästan lite så som när man käkar en schysst lagrad skinka, liksom. Mm. Typ en pata negra. Och det är det här som är intressant, en sån här maträtt kan splittra juryn fullkomligt. Vissa kommer älska de här smakerna, vissa kan vara förnedsamma. Jag tycker det är jättegott. Kombinationen med fläskbuljongen, krabban. Och den är väldigt god. Lök. Lilla lökskålen där. Mm. Smakar väldigt mycket hav. Och det vet jag, när jag intervjuade Johan sist så sa han det. Han vill ha... Är det hav så ska det vara tydligare smaka hav. Men han har ju verkligen presenterat från havet här, så det är väl super... Härligt. Ja, det är väldigt bra. Man, om du tar och doppar det där och får du få lite av den skumsmaken där. Så. Var hittade du marconamandlar? För visst skulle du vara med dig här då? Förlåt? Mandlar. Någonstans. Mandel? Mm. Mm. Där borde de. Ja, de är i under skummet där. Det är mycket som gömmer sig där. Väldigt trevlig rätt detta också. Mm. Hur kände du med rädisan? Hur långt har vi kommit där? Vi är på Johan Markéus. Vi har Jimmy Eriksson i kök nummer 5. Vi tickar på långsamt. Sammanfattningsvis. Johan Markéus. En perfekt bakad hälleflundra. Supergod buljong tillsammans med fläsken och krusbär. Fast de i min... De, förlåt. Ja, vad skulle du säga? De är ju den här 36 grader och 38 grader på hälleflundran. Det låter så galet lågt, men när man äter fisken sen så är den perfekt saftig och fin och behållt allt det den ska. Både smak och saftighet och spänsten framför allt. Sen många jobbar också med tekniken att man antingen rimmar, antingen torrsaltar man eller som en slags snabbgravning, eller så lägger man den i en lag som salt som en havssup nästan, eller man använder miso. Så man har ju liksom någon slags nedbrytningsenzym som börjar, så att även om man har lite lägre temperatur får man även
väldigt perfekt och den håller ju bra när man bakar den försiktigt. Absolut, det håller bra, det höjer smaken och kombinationen är alldeles lysande.